Lektion 1. Heminredningssidor. Det låter perfekt. När vi planerar vårt utrymme tycker jag det skulle vara en bra idé om att skaffa en statementlampa att hänga ovanför matbordet. Absolut. En unik armatur kan fungera som en samlingspunkt och verkligen lyfta hela rummets estetik. Rätt. Det är fantastiskt hur ett element kan förvandla ett utrymme och lägga till karaktär, vilket gör att det känns mer inbjudande och elegant. Ja. Dessutom låter det oss uttrycka vår personliga stil. Att välja en armatur som resonerar hos oss kan skapa en varm atmosfär. Exakt. Och det finns så många alternativ där ute, från moderna till vintage-stilar, att vi lätt kan hitta en som passar vår vision. Definitivt. Och vi bör också överväga vilken typ av belysning den ger. Omgivande ljus kan skapa stämningen för alla sammankomster. Det är en bra poäng. Det handlar inte bara om utseende. Funktionaliteten i belysningen är lika viktig för att skapa rätt stämning. Ja. En väl upplyst matplats kan göra måltiderna roligare och till och med förbättra den övergripande matupplevelsen. Absolut. Låt oss utforska några alternativ tillsammans och hitta den perfekta biten som fångar vår smak och kompletterar rummet. Lektion 2. Meditationsövningar. Jag har funderat på hur ofta jag mediterar eller deltar i djupandningsövningar, och jag försöker avsätta minst 10 minuter varje dag för det ändamålet. Det är fantastiskt. Meditation kan vara ett så kraftfullt verktyg för att hantera stress och förbättra det allmänna välbefinnandet. Absolut. Det är fantastiskt hur bara några minuters mindfulness kan förändra hela ditt perspektiv på dagen som kommer. Ja. Och djupandning kan verkligen hjälpa oss att jorda oss, särskilt under kaotiska stunder när vi känner oss överväldigade. Exakt. Det är som att trycka på en återställningsknapp för sinnet, så att vi kan fokusera på nuet snarare än att gå vilse i våra tankar. Definitivt. Jag tycker att det har gjort en betydande skillnad i min mentala klarhet och känslomässiga balans att införliva dessa metoder i min dagliga rutin. Det är inspirerande. Kanske kan vi skapa ett gemensamt schema för att hålla varandra ansvariga och utforska nya tekniker tillsammans. Jag älskar den idén. Att lära sig olika stilar av meditation kan hålla saker fräscha och engagerande, vilket förbättrar vår praktik ytterligare. Ja. Dessutom ska det bli spännande att dela med oss av våra erfarenheter och insikter när vi går vidare på denna mindfulnessresa. Lektion 3. Fruktfakta. Visste du att körsbär och persikor har gropar i sig? Det är fascinerande hur naturen fungerar, men groparna är definitivt inte ätbara. Ja, det är förvånande. Många människor njuter av frukten utan att inse att dessa hårda gropar finns där av en anledning, skydd för fröet inuti. Exakt. Det är intressant hur gropen fungerar som en sköld, vilket säkerställer att fröet så småningom kan växa till ett nytt träd. Och det är en påminnelse om att inte allt i naturen är menat att konsumeras. Vissa delar spelar en viktig roll i växtens livscykel. Rätt. Dessutom är det avgörande för oss att vara uppmärksamma på vad vi äter, eftersom vissa gropar kan vara giftiga om de förtäras. Definitivt. Att veta vilka frukter som har gropar kan hjälpa oss att njuta av dem på ett säkert sätt samtidigt som vi uppskattar deras naturliga skönhet. Och det är en bra konversationsstartare. Att dela med sig av dessa roliga fakta kan göra fruktsmakningsupplevelser ännu roligare. Ja. Det förvandlar något enkelt till en möjlighet att lära sig och ansluta,
vilket gör våra måltider mer berikande. Absolut. Så nästa gång vi njuter av körsbär eller persikor kan vi uppskatta inte bara deras smak, utan också deras fascinerande biologi. Lektion 4. Färska fynd. Och vad köpte du? Jag hoppas att du hittade något intressant på marknaden idag. Ja, jag fick några färska frukter och grönsaker som såg helt läckra ut. Och jag kunde inte motstå att plocka upp några unika föremål också. Det låter underbart. Färska råvaror kan göra sådan skillnad i de måltider vi lagar. Vilken sorts frukt fick du? Jag hittade några livfulla jordgubbar och mogen avokado som jag tänker använda i en sallad senare. Färgerna är bara så tilltalande. De låter fantastiskt. Jag älskar avokado. De lägger till en sådan krämig konsistens till vilken maträtt som helst. Fick du några intressanta grönsaker? Ja, jag hämtade några arvstomater och ett gäng grönkål. Jag har velat testa ett nytt recept med dem, så jag är exalterad. Heilongtomater är ett utmärkt val. Deras smak är så rik och söt jämfört med vanliga tomater. Har du ett specifikt recept i åtanke? Jag funderar på att göra en fräsch sallad med en citrusdressing för att verkligen lyfta fram smakerna av tomater och grönsaker. Det låter läckert. Färska sallader är perfekta för sommaren. Du måste berätta för mig hur det blir så att jag kan prova det också. Lektion 5. Strandplaner. Ja, jag skulle älska att gå till stranden i år. Det var så länge sedan jag kände sanden mellan tårna. Det låter fantastiskt. Stranden är en sådan underbar tillflyktsort, särskilt med solen och ljudet av vågorna. Vad tycker du att vi ska gå? Jag har tänkt på den där vackra kustplatsen vi besökte förra gången. Landskapet var hisnande och vattnet var så uppfriskande. Jag minns det stället. Det var perfekt för simning och avkoppling. Dessutom kunde vi njuta av några strandspel, vilket gjorde det ännu roligare. Exakt. Jag kan inte vänta med att spela beachvolleyboll och kanske till och med försöka surfa igen. Det är så spännande. Surfning låter spännande. Kom bara ihåg att ta med mycket solskyddsmedel, så att vi inte får solbränna som förra gången. Bra poäng. Att hålla sig skyddad från solen är så viktigt, speciellt när vi tillbringar hela dagen utomhus. Ja. Jag ska också packa med lite snacks och drycker som vi kan njuta av medan vi njuter av solen. Perfekt. En stranddag fylld med god mat och aktiviteter låter som det perfekta sättet att tillbringa en sommardag. Lektion 6. Shoppingtips. Se till att veta dina mått innan du går och handlar. Det kan spara så mycket tid och frustration när du provar kläder. Absolut. Jag tycker alltid att det är bra att ha mina mått till hands, speciellt när jag handlar online eller i okända butiker. Exakt. Att prova saker är viktigt för att se hur tyget draperar och passar, och det kan göra en värld av skillnad i hur du känner dig i en outfit. Ja. Jag har lärt mig den hårda vägen att storlekar kan variera mycket mellan märken, så det är bäst att prova några olika alternativ. Det är sant. Dessutom kan vissa stilar se bra ut på hyllan men kanske inte smickra din kroppsform så mycket som du trodde. Exakt. Och det är alltid en bra idé att flytta runt lite i kläderna för att se till att de är bekväma för vardagsbruk.
Definitivt. Ingen vill köpa något som ser bra ut men som känns restriktivt eller besvärligt. Exakt. Shopping ska vara en rolig upplevelse, inte en stressig sådan. Att känna till dina mått hjälper verkligen till att göra det roligt. Och om något inte passar, tveka inte att be om hjälp från personalen. De kan ofta ge värdefulla råd om storlekar och stilar. Lektion 7. Grannskapsval. Det låter trevligt. Jag har utforskat olika stadsdelar att tänka på inför mitt nästa drag. Vilka tänker du på? Jag har tittat på ett par områden som är kända för sina livliga samhällen och tillgängligheten till parker och butiker. Det är fantastiska funktioner att tänka på. Det är viktigt att hitta en plats som känns välkomnande och har massor av bekvämligheter i närheten. Ja. Jag vill kunna gå till mitt favoritcafé och ha parker där jag kan koppla av eller träna. Exakt. En stadsdel med en bra blandning av aktiviteter och en vänlig atmosfär kan verkligen förbättra din livsupplevelse. Dessutom är det ett stort plus att ha nära till kollektivtrafiken. Det gör pendlingen mycket enklare och öppnar för fler möjligheter till utforskning. Definitivt. Har du hittat några specifika stadsdelar som sticker ut för dig? Ja, det finns ett område som har en fantastisk gemenskapskänsla och som är värd för lokala evenemang, som jag tycker skulle vara kul att vara en del av. Det låter perfekt. Att vara ansluten till ditt samhälle kan göra en enorm skillnad i hur du trivs med ditt nya hem. Lektion 8. Klädshoppning. Vad tycker du om den här klänningen? Jag såg den i butiken och tyckte den såg vacker ut. Det är verkligen fantastiskt. Färgen är så levande och designen är mycket smickrande. Vad kostar det? Det är rimligt prissatt, med tanke på kvaliteten. Jag tror att det är värt investeringen, speciellt för speciella tillfällen. Jag håller med. En sådan vacker klänning kan lätt kläs upp eller ner, vilket gör den mångsidig för olika evenemang. Exakt. Dessutom kan det bli så mycket lättare att förbereda sig för utflykter att ha en utmärkande del i din garderob. Ja. Och om det passar bra, kommer det att ge dig den självförtroende-boost vi alla älskar när vi bär något vi älskar. Rätt. Jag mår alltid så mycket bättre när jag bär något som får mig att må bra med mig själv. Absolut. Det handlar om att hitta rätt plagg som speglar din personliga stil och får dig att känna dig fantastisk. Så funderar du på att testa det? Jag slår vad om att det kommer att se ännu bättre ut när du väl har på dig det. Lektion 9. Expansionskoncept. Utvidgningen av gränser genom att erövra nytt land har alltid fascinerat mig, särskilt hur det formar samhällen. Ja, det är anmärkningsvärt hur olika kulturer har interagerat genom historien, vilket ofta leder till betydande förändringar i livsstil och styrning. Exakt. En anmärkningsvärd figur i detta sammanhang är Walter Camp, som var en Yale-spelare och spelade en avgörande roll i att utveckla amerikansk fotboll. Det är en intressant koppling. Hans innovationer påverkade inte bara sporten utan speglade också de bredare kulturella förändringarna som ägde rum vid den tiden. Absolut. Sport kan fungera som en spegel för samhället och visa upp värderingar som lagarbete, konkurrens och till och med nationell stolthet. Ja.
Det är fascinerande hur idrottens utveckling ofta går parallellt med utvidgningen av territorier och kulturutbyten. Och lärdomarna från dessa historiska expansioner kan informera vår förståelse av samarbete och konflikter i dagens värld. Exakt. Genom att studera det förflutna kan vi få insikter i hur vi kan navigera i nuvarande utmaningar mer effektivt. Så sant. Det är viktigt att komma ihåg att historia inte bara handlar om datum och händelser. Den speglar mänskliga erfarenheter och relationer genom tiden. Lektion 10. Stödjande omgivningar. Jag har lärt mig att omge dig med stödjande människor verkligen kan uppmuntra dig att nå dina mål och övervinna utmaningar. Absolut. Att ha ett starkt stödsystem gör en betydande skillnad i vår motivation och motståndskraft under tuffa tider. Exakt. Det är fantastiskt hur några uppmuntrande ord från vänner eller familj kan lyfta ditt humör och inspirera dig att fortsätta. Ja. När vi omger oss med positivitet skapar det en miljö där vi kan frodas och fullfölja våra passioner. Och dessa stödjande individer håller oss ofta ansvariga, vilket driver oss att hålla oss på rätt spår och uppnå våra ambitioner. Definitivt. Det är viktigt att välja vänner som tror på oss och vår potential, eftersom det kan främja tillväxt och självförtroende. Jag kunde inte hålla med mer. Det är avgörande att ta avstånd från negativitet, vilket kan tömma vår energi och motivation. Ja. Att främja relationer med upplyftande människor kan leda till ett mer tillfredsställande och produktivt liv överlag. Så låt oss fortsätta att uppmuntra varandra och bygga ett nätverk av positivitet och stöd när vi strävar efter våra drömmar. Lektion 11. Strömåterställning. Ögonblick. Okej, ta dig tid. Jag tycker att strömmen ska vara på igen nu. Kan du kolla? Säker. Jag ska ta en titt, men jag hoppas att allt fungerar igen för det har varit ganska obekvämt utan el. Jag vet. Det är otroligt hur mycket vi förlitar oss på kraft för våra dagliga aktiviteter, från matlagning till att hålla kontakten med andra. Exakt. Jag var mitt uppe i att laga middag när strömmen gick, och det slängde verkligen av mig mina planer för kvällen. Ja. Det är frustrerande när oväntade avbrott inträffar, men förhoppningsvis är det bara ett tillfälligt problem. Jag håller med. Låt oss hoppas att lamporna tänds igen snart så att vi kan återgå till våra vanliga rutiner utan avbrott. Ja. När allt är tillbaka till det normala kan vi njuta av en god måltid tillsammans och ta en titt på våra favoritprogram. Det låter perfekt. En mysig kväll hemma är alltid ett bra sätt att varva ner efter en hektisk dag. Absolut. Så jag håller tummarna för att strömmen kommer tillbaka snabbt och att vi kan återgå till att njuta av vår kväll. Lektion 12. Fester med strandtema. Jag har alltid älskat fester med strandtema. De ger en så rolig och avslappnad atmosfär till alla sammankomster. Vad tycker du? Jag håller helt med. Det är något så glad med färgerna, dekorationerna och atmosfären som gör strandfester oförglömliga. Exakt. Kombinationen av solsken, sand och gott sällskap skapar det perfekta receptet för en minnesvärd händelse. Ja. Dessutom kan du vara kreativ med strandspel, tropiska drinkar och läckra snacks som passar temat vackert.
Det är sant. Och att inkludera element som tikifackla och strandmusik förhöjer verkligen den totala upplevelsen. Absolut. Allt handlar om att skapa den där festliga atmosfären som gör att alla kan släppa loss och njuta. Och låt oss inte glömma de livliga strandkläderna. Alla ser så glada ut i sina sommarkläder och flipflops. Ja. Det uppmuntrar människor att uttrycka sig och omfamna strandens roliga anda. Så, vad säger du att vi planerar en fest med strandtema snart? Det skulle vara fantastiskt att samla alla till en rolig dag. Lektion 13. Kvitton och transaktioner. Jag har shoppat klart. Kan jag få ett kvitto, tack? Säkert. Här är ditt kvitto. Är det något mer du behöver innan vi ger oss ut? Nej, det borde vara allt för nu. Jag ville bara se till att jag har koll på mina inköp. Det är smart. Att hålla kvitton hjälper till att budgetera och returnera artiklar om det behövs. Exakt. Det är alltid bra att ha ett rekord, särskilt för större inköp. Ja. Dessutom ger det dig en tydligare bild av dina utgiftsvanor över tid. Absolut. Så, ska vi gå till kaffet nu och fira vår lyckade shoppingresa? Ja. En trevlig behandling låter perfekt efter en produktiv dag ute. Låt oss gå och njuta av lite kaffe och bakverk. Bra idé. Jag kan inte vänta med att koppla av och prata om våra fynd medan vi njuter av läckra godsaker. Lektion 14. Naturvårdsfrågor. Det är ett så bra förslag att prioritera bevarande, eftersom vi aktivt måste skydda vår naturliga miljö för framtida generationer. Absolut. Naturens skönhet är något som berikar våra liv, och vi har ett ansvar att se till att den förblir intakt. Rätt. Varje liten åtgärd vi vidtar kan ha en betydande inverkan, oavsett om det handlar om att minska plastanvändningen eller stödja lokala bevarandeinsatser. Ja. Det är inspirerande att se samhällen gå samman för att delta i saneringsaktiviteter och trädplanteringsinitiativ. Definitivt. Dessa gräsrotsrörelser hjälper inte bara miljön utan främjar också en känsla av gemenskap och medvetenhet bland människor. Och att utbilda oss själva om det lokala djurlivet och ekosystemen är avgörande för att förstå hur man skyddar dem effektivt. Exakt. Ju mer vi lär oss, desto bättre rustade är vi att förespråka politik som skyddar våra naturresurser. Plus, att involvera yngre generationer i bevarandeinsatser kan ingjuta en känsla av förvaltarskap och ansvar gentemot planeten. Ja. Om vi inspirerar ungdomarna att uppskatta naturen är det mer sannolikt att de fortsätter med dessa ansträngningar i framtiden. Lektion 15. Nya möjligheter. Det låter lovande. Planerar de att öppna nya kontor där, eller handlar det mer om att bygga ut de befintliga? Vad jag har hört är de definitivt ute efter att etablera nya platser, som verkligen kan förbättra deras närvaro på marknaden. Det är spännande. Att expandera kan leda till fler jobbmöjligheter och hjälpa företaget att blomstra i olika regioner. Absolut. Det är ett strategiskt drag som också kan främja samarbete mellan team på olika platser. Rätt.
Med rätt infrastruktur på plats kan de utnyttja lokala talanger och anpassa sig till behoven i olika samhällen. Ja. Dessutom kan nya kontor skapa en ny energi som ofta tillför innovation och kreativitet till teamet. Exakt. Allt handlar om att utnyttja dessa nya utrymmen för att inspirera till samarbete och driva framsteg. Och jag föreställer mig att de kommer att investera i utbildning och resurser för att säkerställa att alla är på samma sida. Absolut. En stark grund är nyckeln till framgångsrik expansion, och det låter som att de är på rätt väg. Lektion 16. Lägenhetssökning. För att samla all information jag behöver för mitt lägenhetssökande har jag utforskat olika stadsdelar och deras bekvämligheter. Det låter som ett smart tillvägagångssätt. Det är viktigt att inte bara tänka på själva lägenheten utan även omgivningen och vad den erbjuder. Exakt. Jag vill hitta en plats som känns bekväm, vilket gör vardagen enklare och roligare. Och glöm inte att kolla in kollektivtrafiken och närliggande livsmedelsbutiker. De kan verkligen göra skillnad. Absolut. Att ha tillgång till viktiga tjänster i närheten kan spara mycket tid och krångel i det långa loppet. Dessutom kan utforska lokala parker och rekreationsområden hjälpa dig att se till att du har platser att varva ner och njuta av naturen. Bra poäng. Jag vill känna mig ansluten till mitt samhälle, och utomhusutrymmen kan definitivt förbättra den upplevelsen. Ja. Det låter som att du verkligen tänker på det här, vilket är viktigt för att hitta rätt passform. Tack. Jag uppskattar ditt stöd. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om mina framsteg när jag fortsätter denna sökning. Lektion 17. Reseplanering. Hej, jag funderar på att planera en resa nästa månad, och jag skulle gärna vilja höra alla förslag du kan ha om vart du ska åka. Det låter spännande. Beroende på vilken typ av upplevelse du letar efter finns det så många otroliga destinationer att överväga. Absolut. Jag är öppen för allt, oavsett om det är en avkopplande strandresa eller en äventyrlig bergsflykt. Ja, om du är intresserad av naturen kan en nationalpark vara ett fantastiskt alternativ. Det finns hisnande vyer och massor av utomhusaktiviteter. Ja. Att vandra och utforska naturen låter tilltalande. Har du några specifika parker i åtanke? Vad sägs om Yellowstone? Det är känt för sina fantastiska landskap och unika geotermiska egenskaper. Det är en bra idé. Jag har alltid velat se gejsrar och vilda djur där. Det låter som en oförglömlig upplevelse. Definitivt. Se bara till att planera i förväg, eftersom det kan bli hektiskt under högsäsong. Bra poäng. Jag ska börja undersöka boendealternativ och skapa en resplan för att få ut det mesta av min tid där. Lektion 18. Shoppingupplevelse. Det är jättebra. Hittade du allt du behövde under din shoppingresa? Eller var det några saker som var svåra att hitta? Ja, för det mesta lyckades jag hitta det jag letade efter. Men jag kunde inte hitta ett speciellt märke av flingor som jag älskar. Det är alltid frustrerande. Det verkar som att vissa produkter kan vara svårfångade, speciellt när du verkligen vill ha dem. Exakt. Jag tycker att det är bra att kolla online innan du går för att se om de har det i lager, men ibland fungerar det inte. Ja.
Det är lite av en chansning, eller hur? Du vet aldrig om butiken kommer att ha det du vill ha, även om den är listad online. Rätt. Åtminstone hittade jag de flesta av mina väsentliga saker, så det var inte en total förlust. Det är den viktiga delen. Att ha grunderna täckta kan göra stor skillnad i din vecka. Definitivt. Och jag njöt av att bläddra igenom gångarna och upptäcka nya produkter längs vägen. Det är en rolig del av shopping. Att hitta något oväntat kan göra resan värd besväret. Lektion 19. Professionalism. Jag uppskattar verkligen betoningen på professionalism på vår arbetsplats. Det skapar en så positiv miljö för alla inblandade. Absolut. När människor visar respekt och engagemang främjar det en kultur av excellens som gynnar hela teamet. Ja. Det är inspirerande att se hur professionalism kan lyfta vårt arbete och förbättra samarbetet mellan kollegor. Exakt. När alla är engagerade i att upprätthålla höga standarder motiverar det oss verkligen att göra vårt bästa. Och det är ett bra exempel för nya teammedlemmar och hjälper dem att förstå förväntningarna från början. Absolut. Det är avgörande för att bygga ett sammanhållet team som stöttar varandra och strävar efter framgång tillsammans. Jag har märkt att när vi alla fokuserar på professionalism förbättrar det också vår kommunikation och problemlösningsförmåga. Ja. Öppen och respektfull kommunikation är nyckeln till att hantera utmaningar effektivt och effektivt. Jag kommer definitivt att göra min del för att upprätthålla denna standard och uppmuntra andra att göra detsamma. Lektion 20. Bokhandelsupptäckt. Ja, det finns en bokhandel i centrum som jag nyligen upptäckte, och de har ett brett utbud av genrer att välja mellan. Det är underbart. Det är alltid spännande att hitta en plats som erbjuder ett varierat utbud av böcker för alla smaker. Exakt. Jag älskar att kunna bläddra igenom olika kategorier, från skönlitteratur till facklitteratur, och även några obskyra genrer. Och det är något speciellt med att stödja lokala bokhandlar. De har ofta en unik charm och kunnig personal. Absolut. Dessutom är många av dem värd för evenemang som författarläsningar och bokklubbar, vilket kan vara ett bra sätt att få kontakt med andra. Ja. Jag har alltid tyckt om att delta i dessa evenemang. De ger ett underbart tillfälle att träffa andra bokälskare. Och att upptäcka nya författare eller titlar genom rekommendationer från personalen kan leda till stora läsäventyr. Exakt. Jag uppskattar när personalen brinner för böcker. Det gör upplevelsen mycket roligare. Jag tror att jag ska planera ett besök snart och se vilka nyanlända de har. Lektion 21. Växtvård. Hur ofta vattnar du dina växter? Jag har försökt hitta den rätta balansen för att hålla dem friska och blomstrande. Jag vattnar dem varje morgon och kväll för att säkerställa att de får tillräckligt med fukt, speciellt under de varma sommarmånaderna. Det är en fast rutin. Jag har märkt att konsekvent vattning verkligen gör skillnad i deras tillväxt och övergripande hälsa. Ja. Det är viktigt att hålla ett öga på jorden också. Ibland behöver den lite extra uppmärksamhet beroende på vädret. Exakt. Övervattning kan vara lika skadligt, så att förstå varje växts behov är avgörande. Absolut. Vissa växter föredrar torrare förhållanden,
medan andra trivs i mer luftfuktighet, så det handlar om att hitta den balansen. Jag har experimenterat med olika vattningsscheman för att se vad som fungerar bäst för mina växter. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att observera deras svar kan hjälpa dig att anpassa din vårdrutin därefter. Jag älskar att lära mig om växter och deras behov. Det är givande att se den blomstra med rätt omsorg. Lektion 22. Backyard Wildlife. Finns det ekorrar på din bakgård? Jag har märkt att de verkar vara ganska aktiva i mitt område på sistone. Ibland ser jag en tvättbjörn eller en jordekorre vandra omkring, men ekorrarna är definitivt de vanligaste besökarna. Det är intressant. De kan vara ganska underhållande att titta på när de leker och springer runt och letar efter mat. Absolut. Jag älskar att se deras upptåg. De är så nyfikna och verkar alltid ha på sig något. Och det är häpnadsväckande hur anpassningsbara de är till olika miljöer och gör det bästa av de resurser de kan hitta. Ja. De kan vara ganska smarta och hittar ofta sätt att navigera över hinder för att nå sina mellanmål. Jag har sett dem klättra i träd och till och med hoppa från gren till gren med sådan smidighet. Exakt. Det är en fröjd att observera dem i deras naturliga livsmiljö och frodas i våra bakgårdar. Jag undrar vilka andra vilda djur som lurar runt. Det är alltid en överraskning att upptäcka nya besökare. Lektion 23. Rättviseperspektiv. Henry sa att brottmål borde avgöras utifrån åsikter från 12 ärliga män som kände till brottet, offret och omständigheterna kring det. Det är ett övertygande perspektiv. Det belyser vikten av att ha en jury som representerar ett tvärsnitt av samhället för att säkerställa rättvisa. Absolut. En jurys insikter kan ge ett värdefullt sammanhang som går utöver bara de bevis som presenteras i domstolen. Och att ha olika åsikter kan hjälpa till att förhindra fördomar från att påverka domen, vilket främjar rättvisa för alla inblandade parter. Exakt. Det är avgörande för juryn att förstå nyanserna i varje fall, eftersom varje brott har sin egen unika historia. Ja. En välinformerad jury kan överväga mer effektivt och i slutändan fatta beslut som speglar samhällets värderingar. Det är fascinerande hur rättssystemet förlitar sig på vanliga medborgares kollektiva bedömning för att upprätthålla rättvisa. Definitivt. Den betonar samhällsengagemangs roll för att säkerställa att rättvisa skipas. Jag tror att detta tillvägagångssätt är avgörande för att upprätthålla allmänhetens förtroende för rättssystemet. Lektion 24. Drömdestinationer. Du får mig att vilja åka dit också. En annan drömplats på min lista är Santorini, med sina fantastiska solnedgångar och vackra arkitektur. Santorini är helt fantastiskt. De vita byggnaderna mot det djupblå havet skapar en sådan pittoresk scen. Ja. Jag har sett otaliga bilder, men jag kan bara föreställa mig hur fascinerande det måste vara personligen, särskilt under solnedgången. Solnedgångarna är kända av en anledning. Människor samlas vid olika synpunkter bara för att fånga ögonblicket när himlen lyser upp. Jag kan föreställa mig det nu, med solen som sänker sig under horisonten och kastar ett gyllene sken över ön. Det låter magiskt. Dessutom skulle det vara en oförglömlig upplevelse att utforska de charmiga gatorna och njuta av det lokala köket. Absolut. Jag skulle älska att prova autentiska grekiska rätter medan jag njuter av utsikten från en restaurang vid en klippa.
Ja. Att äta med utsikt gör måltiden ännu mer speciell. Vi borde definitivt planera en resa tillsammans någon dag. Det skulle vara fantastiskt. Låt oss fortsätta drömma och kanske göra det till verklighet inom en snar framtid. Lektion 25. Att förstå sjukdomar. Det är alarmerande hur vissa djur kan infekteras med sjukdomar. En sådan sjukdom är rabies, vilket är ganska allvarligt. Ja, rabies är en sjukdom som ibland förekommer i vilda djur och den kan överföras till människor genom bett. Exakt. Det är avgörande för människor att vara försiktiga och medvetna om riskerna, särskilt när de interagerar med herrelösa djur. Absolut. Vaccination är viktigt för husdjur för att förhindra spridning av rabies, vilket skyddar både djur och människor. Och utbildning om detta ämne kan hjälpa samhällen att förstå vikten av ansvarsfullt husdjursägande. Ja. Det är viktigt att sprida medvetenhet om tecknen på rabies och de åtgärder som ska vidtas om man blir biten. Jag håller helt med. Att förstå dessa sjukdomar kan hjälpa oss att skydda oss själva och våra nära och kära effektivt. Definitivt. Genom att vara informerade kan vi bidra till en hälsosammare miljö för alla. Det är ett allvarligt problem, men med rätt kunskap och försiktighetsåtgärder kan vi minimera riskerna förknippade med rabies. Lektion 26. Slottssidor. Han tog tillbaka några otroliga idéer för ett slott på kullen, och Pellets slott är definitivt ett fängslande koncept. Det låter spännande. Men jag kan föreställa mig att det inte skulle vara ett dragigt slott, vilket ofta är hur vi föreställer oss historiska slott. Exakt. Modern design kan innehålla bättre isolering och innovativa funktioner för att hålla den bekväm året runt. Ja. Det är fascinerande hur arkitektur kan blanda historiska element med samtida behov av komfort och funktionalitet. Och tänk på utsikten från toppen. Ett slott på en kulle skulle erbjuda hisnande panoramautsikt över det omgivande landskapet. Absolut. Det skulle vara den perfekta platsen för att koppla av och njuta av naturen och samtidigt ha den kungliga atmosfären. Jag älskar tanken på att skapa utrymmen i slottet som speglar både elegans och värme, vilket gör det till en välkomnande plats. Definitivt. Det skulle vara viktigt att utforma områden för sammankomster och fester så att det känns levande och levande. Låt oss fortsätta drömma om detta slott. Vem vet vilka kreativa projekt vi kan hitta på i framtiden? Lektion 27. Samlarföremålsmarknad. Du kan sälja samlarföremål för $100 i din butik eller online, särskilt med kataloger som visar värdet på föremål. Det är sant. Att ha en välorganiserad katalog kan locka seriösa köpare som letar efter specifika samlarföremål. Exakt. Det hjälper till att skapa förtroende och legitimitet, vilket gör att kunderna kan se värdet och detaljerna för varje artikel. Dessutom kan visning av varor online nå en bredare publik, vilket ökar chanserna att sälja. Ja. Med rätt marknadsföringsstrategier kan samlare få kontakt med entusiaster från hela världen. Och att vara värd för evenemang eller auktioner kan skapa spänning kring sällsynta föremål och locka potentiella köpare. Det är en dynamisk marknad och att hålla sig informerad om trender kan hjälpa säljare att anpassa sina strategier effektivt. Absolut.
Att förstå samlarnas intressen är nyckeln till att framgångsrikt navigera i den här verksamheten. Låt oss utforska världen av samlarobjekt tillsammans. Det finns så mycket att lära och upptäcka. Lektion 28. Hobbyer och intressen. Om dig, det låter intressant. Vilken typ av hobbyer har du provat på den senaste tiden? Jag har experimenterat med att måla och tog till och med några onlinekurser för att förbättra mina färdigheter. Det är fantastiskt. Att måla kan vara ett sådant terapeutiskt sätt att uttrycka kreativitet och varva ner. Ja, jag tycker att det är otroligt avslappnande att skapa något från grunden, och det låter mig utforska olika stilar. Jag kan tänka mig. Har du provat några specifika tekniker eller medium, som akvareller eller akryl? Jag har mest använt akryl, eftersom de torkar snabbt och tillåter lager, vilket jag verkligen tycker om. Det låter som väldigt roligt. Jag har alltid beundrat konstnärer som kan förvandla en tom duk till ett vackert verk. Tack. Jag lär mig fortfarande, men varje målning känns som ett nytt äventyr, och jag älskar processen. Det är kul att höra att du trivs. Jag skulle gärna se lite av ditt arbete när du är redo att dela. Lektion 29. Skönhetsprodukter. Det är jättebra. Vilken typ av skönhetsprodukter har du gjort nyligen? Jag är nyfiken på dina skapelser. Jag har experimenterat med naturliga ingredienser för att skapa några hudvårdsprodukter som fuktkrämer och ansiktsmasker. Det låter fantastiskt. Att använda naturliga ingredienser kan vara så fördelaktigt för huden, och det är också miljövänligt. Absolut. Jag älskar att veta exakt vad som ingår i produkterna jag använder, och det är roligt att skräddarsy dem för att passa min hudtyp. Ja. Dessutom kan det spara pengar på lång sikt att göra egna produkter jämfört med varor som köps i butik. Exakt. Och jag tycker om processen att blanda olika ingredienser och se hur de fungerar tillsammans. Har du tagit fram några favoritrecept som du tycker är särskilt effektiva? Ja, jag har skapat en honungs- och havregrynsmask som gör att min hud känns mjuk och föryngrad. Det låter härligt. Jag skulle gärna prova det. Det är imponerande hur de i skönhetsprodukter kan vara både roliga och fördelaktiga. Lektion 30. Politiska diskussioner. En från Madam Thatcher är det inte problemet jag känner igen. När medlemmarna i partiet diskuterar politik kan det bli ganska intensivt. Ja, politiska diskussioner tar ofta fram starka åsikter, och det är viktigt att navigera eftertänksamt. Exakt. Att förstå olika perspektiv kan leda till mer produktiva samtal och bättre beslutsfattande. Och det är avgörande att lyssna aktivt, eftersom detta främjar respekt och öppnar dörren till konstruktiv dialog. Absolut. Att delta i genomtänkta diskussioner kan hjälpa till att överbrygga klyftor och hitta en gemensam grund. Ja, och det är viktigt att komma ihåg att alla har sina egna erfarenheter som formar deras åsikter. Exakt. Det är det som gör dessa samtal så rika och upplysande. Jag håller med. Det är alltid fördelaktigt att närma sig diskussioner med ett öppet sinne och en vilja att lära. Låt oss fortsätta att engagera oss i dessa dialoger. Det hjälper oss att växa och förstå världen bättre.